Och nu kommer det andra draget mellan Felix Sund och Ulla Ryd i damernas 520 kilos klass. Bana 1. Och Felix Sund tog det första draget med 1-0. Ronnen lyfta. Kom igen nu! Bra tjejer, kom igen, håll emot! Fast där, fast där! Det är Olle samma ställe. Vi har fått en varning på Stenungsund. Kom igen Josefin! Det gäller alltså där på 20 kilo. Kom igen! Stenungsund som vann det på.